Och välkommen till en ny vlogg. Just nu befinner jag mig i Ullared. Och vi är på väg till köpcentret nu. Vi kom igår redan. Vi har en stuga. Eller vi har tre stycken rum. Eller vad man ska kalla det. Som vi ska vara nu till på söndag. Och vi är här med hela min familj och även Gustavs mamma är med. Så nu blir det första dagen som vi på riktigt är här och ska in och shoppa lite, tänkte vi. Det är inget speciellt vi behöver, tror jag inte. Vi har ju knappt något hem här, så vi kan ju inte köpa så mycket inredning och sånt. Åh, jävlar. Men det blir väl lite små saker och så. Kul att se vad de har fått in. Så jag tänkte att ni ska få hänga med på den här dagen och följa med lite på Ullared och se vad vi handlar. Ja, hur går det på dig då? Fel ända. Nej, fel. Ja, det är det man gör. Det där är det. Det var ordentligt. Det rätt upp. Här är Excel. Jag ska prova lite kläder nu. Nu är vi inne på träningsavdelningen och jag har hittat ett set och ett par byxor. Jag har sett allt om att jag hittar några träningskläder här. Jag tycker de är lite bra faktiskt. Vi har många set som jag har köpt här. Se om det var någon mer. Vi ska se vart Gustav har tagit vägen. Han borde vara här någonstans. Där då. Hittar du något? Inte? Va? Jag hittar det här. Nu är han bra nöjd. Bra till. Nu har jag köpt. Det är gott. Nu har vi varit i stugan en stund och druckit lite vin och ätit lite godis. Så nu ska vi gå ner och äta här på någon pizzeria, tror jag att det blir. Inte jättesugen efter att precis har kommit hem från Italien och ätit pizza varje dag. Men ja, så får det bli. Jag filmar. Ja. Pappa och Marina. Oj.
Härligt ton, eller? Pappa är där. Ja, har ni inte sett det första då? Då kan vi gå hem. Bra Marina! Det är den som är fel. Nej, men jag tror att det är fel. Oj! Oh! Oh! Tjena, nära Gustav! Fy fan! Mm. Det hade ju varit häftigt om det. Ja! Säg fyran, trean, tvåan, ettan. Ja, fyran kom med Mickis och morsan. Ja. Trean kom Kenneth. Fan. Ja, och Mona. Tvåa kom Melinda. Mm. Va? Mycket bra poängskillnad. Ja, exakt. Hur mycket poängskillnad var det på er? Två poäng. Två poäng. Mm. Jag sexar. Mm. Ja, man ska ha det. Du ser ju här. Antingen är liksom två samma eller två par. På fem eller på ett par, tio poäng. Eller tre. Nu tänkte jag visa lite vad vi köpte idag. Så vi sätter igång. Det blev en stor sån här påse. Och då ska vi se. En sån här hårklämma i en blomma. Sån här till kräftskiva. Jag vet inte, oklart om jag kommer ha någon med mina kompisar. Annars ska vi ha den med släkten och tänkte då kan jag ta med det dit. Jag köpte tre stycken böcker. Så den. Jag köpte tre stycken såna här godispåsar. Har ni inte smakat de här och de, så måste ni göra de här svingoda. Sen köpte jag ett träningssätt, så det är ett par shorts med tillhörande topp. Gustav köpte en långärmad tröja i vit och en i svart, bara sån här basic plagg. Jag köpte även en t-shirt som ser ut så. Jag köpte ett par träningsbyxor som jag tänker är bra till att köra pilates i. Så de, det är bara vanliga så, och sen går de ut lite här nere. Hittade även en tjocktröja. Så ser den ut. Så den har ett par linnebyxor i
bärst. Och en svart tröja i lite ribbmaterial. Köpte även en, nu har jag öppnat den för att Alida lekte med det. Men det är lite så här plastfrukter. Ja. Som jag ska ha i lekstugan, tänkte jag. Köpte en fotfil och en ansiktsmask. Det här var någon man skulle ha på natten. Från Lövengrip. Lite solskydd till Abu Dhabi. Två pack med kalsonger. En rengöringsspray. En mascara. Jag använder den här. Två paket med golfbollar. Någon internetkabel till tvn. Resorb. Såna här ögonfransborstar. Tandkräm. Deos. Några stycken av mina favoritgodis. Som ser så. Sen blev det en väldans massa bars. Jag kan visa vilka smaker vi köpte bara. Så det blev de här smakerna. Den och till sist en sån. Gustav köpte även en högtalare, en så här liten. Och sen har vi köpt några julklappar, men de kan ju inte visa här. Utifall att de kollar på den här bloggen. Och sen fick vi när vi gick ut, för det var, vi blev stoppade för det var någonting som pep. Men det var de i kassan som hade gjort fel och då fick vi en liten choklad på det. Så det är trevligt. Just det, vi köpte även naturgodis som står där borta. Och hela det här kalaset gick på 3956,35. Så ungefär 4000 då. Och sen köpte Gustav även snus där utanför som jag inte vet hur jag gick på. Men ja. Så det blev en del ändå. Jag fattar inte hur det kunde bli så dyrt. Men det var väl många små kostnader som blev stora till slut. Okej, nu ska jag packa ner allt det här igen i påsen. Och sen ska vi lägga oss i sängen. Ska nog försöka läsa lite, tänkte jag, innan jag somnar. Och sen imorgon blir det innesväng igen på Ullared. Och sen får vi se vad vi gör resten av dagen. Tror det kanske lutar åt att åka och bada lite här. Men vi får se. Men ni får hänga med på det också. Så vi hörs imorgon igen. Godnatt! Spåsarna man får ta där, de är skitbra. Okej. Jag tog ju 4 igår och drog på komplett. Så, nu har vi ätit frukost och gjort ordning oss lite. Nu ska vi åka tillbaka till köpcentret och kolla lite mer. Min outfit idag får bli jeans från Levi's, mammas bälte, topp som jag köpte när vi var i Uppsala nu för några veckor sedan. På H&M. Och sen bara min väska. Men nu har jag bilen där ute startas. Så nu måste jag springa ut till dem. Shoppa. Shoppa. Vad skulle du titta på? Shoppa. Det är blyg för skäggtrumpen där. Oj, oj. Jag kan inte gifta mig mer. Okej.
han inte gömma sig mer. Ska vi shoppa, Lida? Shoppa. Ja, ja, ja. Oj! Nu har jag och Gustav skilt oss, tänkte jag säga, men delat upp oss. Jag gick upp på barnavdelningen här och ska kolla lite på kläder. Mest för att det är kul, men jag kanske hittar någonting gulligt. Och han gick ner till fiske och... Ja, ja. Istället. Så, nu börjar nog bli klar här. Hittade ett här galonställ som Kiki bad mig köpa till Liv. Så det har jag lagt här nu. Och sen har jag hittat två stycken julklappar till två barn. Ja, till Anna och Jons barn. Men det kan jag inte visa utifrån att Hanna sätter på den här videon, så vill jag inte avslöja mig. Men det blir nog superbra. Så nu ska jag bara ta en sista liten check och sen gå ner och möta Gustav. Vad du kan! Oj, var det Gustav? Fin! Nej? Vill du gå upp och köpa en BH? Ja, det, jag skulle vilja ha en som är killarna. Men jag skulle behöva gå upp på skoapoteket. Ska du upp på sko, Melinda? Oj, vad snygg! Oj! Får se igen? Får se, prova till! Åh! Något stora! Ja! Nej! Nej! Hej! Hon bara sjunger. Hej! Shoppar jag? Ja! Shoppar jag? Kommer fram till Varberg. Ja, vi tog en liten dagsutflykt hit. För det ligger bara typ 3 mil från Örered. Så ja, vi är inne på den här fästningen nu. De andra är inne och kollar på några saker där inne. Jag vet inte om de skulle in på museet också kanske. Men jag och Gustav och Melo chillar här. Vi börjar bli lite sugna på glass, så jag tror vi ska försöka få med de andra att gå till något fik sen, tänkte vi. Oj, visste du att jag ville ha till glass, tack! Är det dig? Ja, vad gott! Ja, men det var ju också här. Ja, jo, jo. Det var som en tjej så jävla bra. Mm. Ja, hej. Man vet inte, då. Jag har typ på, fast på den. Men det gör brukar med. Hej, nu är vi tillbaka från Varberg. Och jag tänkte visa vad vi handlade i morse på Ullared. Vi kan börja med ett par skor som jag köpte.
De ser ut så här. Typ av vanliga ballerina, fast de är öppna i hallen. Det här är två julklappar till Hanna och Jons barn. Så de lägger där, de får inte se nu. Köpte ett par strumpbyxor. Får se om, jag tror inte det är någon bra kvalitet, men kanske räcker en gång i alla fall. Sen köpte jag två stycken smycken. Ett par örhängen. Och ett armband. Köpte även lite underkläder. Det här var någon typ olja på sprayform. Jag hittade en klänning. Ska vi se, vi kan visa upp den här. Okej, den ser ut så här upp till. Och sen är den rätt så lång och har så här ner till. Köpte två stycken såna här till min polaroidkamera. Så nu kan jag ta 40 bilder till. Pinsetter och sån här hår, vad heter det? Liten rakhyvel för hår i ansiktet. Sen köpte jag en sån här liten korthållare. Ja. Gustav köpte en tröja från Björn Borg. Så det är bara en vanlig. Sån. Han köpte även en rakhyvel. Och någon shaving grej. Det här är något drag till fiske som Gustav köpte. Och jag tror det här var det sista. Det var någon batterigrej, typ som en powerbank, fast man kan få igång bilen och så med det. Jag vet inte. Och sen var det ju den här regnstället, eller vad man ska kalla det, till Kiki som vi köpte. Men det var ju inte vårt. Tror du det var det vi handlade idag? Och ändå gick allt det här på 2654,30. Fattar inte hur det kan bli så dyrt. Anyway. Nu ska vi nog bara chilla här i stugan en stund. Ja. Och så får vi se vad vi gör ikväll. Jag tänkte bara få göra. Jag har nog ändå. Jag har nog ändå. Leker vi med Play-Doh? Tack. Ska vi göra för gubbe då? Ska vi göra dem här? Tack. Ska vi göra gubben? Ja. Den? Men just det här nya så här Sting Trade. Det är så grovt. Ja, så. Ja. Ja, det är typ då. Ska du ha en timme på det här eller? Insummade i ansiktet. Finns det någon film efter det? Vem har filmat på mig? Man hör vad ljudet plings då med Linda. Och filmar, alla sitter på stolarna. Nu är vi på begravning. Ja, precis. Det ligger dunk dunk bankar på kistan liksom. Vad fan?
klart som fan ingen filmar. Nej, men...